Här står vi med Oskar Svensson i ösregn och gratulerar till bästa svenska placeringen. Ja, tack så mycket. Berätta, hur var det ute i blötan? Nej, det var riktigt slitigt idag. Det är jobbigt för och väldigt liten kropp, så nej, det var kriga hela tiden. Men du krigade rätt bra, eller hur? Jo, men det tycker jag. Alltså, med tanke på hur kroppen kändes så är jag nöjd med att komma. Jag bara, nu kom. Vadå, hur kändes kroppen egentligen? Beskriv. Nej, det är extremt slitet. Jag har egentligen aldrig gjort något sånt här innan, så jag börjar undra vad man håller på med. Och du har en ganska jobbig etapp kvar också. Ja, precis. Det är väl inte den lättaste etappen som är kvar. Så nej, men det blir bara att ta sig igenom imorgon. Har du längtat hem till en skön säng hemma och få vila en vecka, eller? Ja, men lite grann faktiskt. Nej, just när det är sånt här väder, det är extremt jobbigt för det också, så ja, det har varit krig varenda dag. Men du plockar några fina skalper idag också. Colonia passerar du där på slutet. Noterar du det, eller? Ja, precis. Han stod och sakade i spår där. Jag vet inte om han hade dåligt med fäste. Ja, det verkar som att han fick jättepanik där. Ja, precis. Så, nej, men det är ju kul om man kan ha ett sånt när man bakom sig. Men det var lurigt i sig med att välja skidor och vad man ska ha under skidorna. Ja, precis. Jo, jag tror jag valde skidor 10 minuter innan start i princip. Så nej, det var riktigt tajt idag. Men jag tyckte vi fick till det riktigt bra på slutet. Men man såg inte till det så mycket i början på loppet. Du måste ändå plocka mycket på slutet, om jag förstår allt rätt. Ja, nej, jag fick inte alls till starten. Hamnade lite fel i någon inre kurva, så tappade några placeringar. Men nej, det gick bättre och bättre. Nu får du gå och söka skydd för regnet. Ja, tack.